Hur många vet att ni är och vi är igenom och jag kan andas. Infarten till Kiel. Inte så tokig den heller. Det är ganska många båtar som ligger och väntar på att få åka in i kanalen. Länge har vi legat, Micke? Timme. Vi är vid ett antal båtar som har legat och väntat. Här är vi. Två jämtar på driven i Kielkanalen. Vi har i alla fall tagit oss ända hit. Lite trött kanske, eller? Nej. Ja, det är intressant här. Vi har stått och väntat i 20 minuter. Då kommer jätteskeppet där. Och sen kommer jätteskeppet där. Och efter det, ja, några tid. Eftersom vi går för motorn här på Kielkanalen och Micke har första körturen, så passar jag på att utnyttja strömmen, det vill säga jag dammsuger. Men jag passar också på att göra lite citronmuffins till kaptenen. Sen ska jag lösa han så att han får fika i lugn och ro. Det här blir våran lilla nattvik alldeles in vid kanalen. Småvännerna är här. Jag har ungefär 2,5 timmar kvar kanske, men vi vill inte chansa på att sladda in precis vid mörkrets inbrott. Man får nämligen inte vara i kanalen som lillbåt när det är mörkt. Lilla hamnen i Brunsbottel. Där är vi en liten båt. Ja, nu håller vi på att slussa ut. Här har det varit som sällskapsresan, kan jag säga det. My god. Men vi kom med allihop. Även våra svenska kamrater här bak. Då är vi i Elbe. Kielkanalen är avklarad. Ja, det var verkligen som sällskapsresa. Vi blir omkörda av göteborgare. Vi ska till samma ställe. Är du nöjd so far? Ja. Vi klarar det. Klarar kanalen. Vi klarar slussarna. Du fick skuffa upp den här gången också. Jajamän. Det är väldigt långt ner till flytbryggorna man ska fästa vid. Kan man på sig? Ja. Så. Jaha. Hallå. Den här öppningen kändes jätteliten igår när det var lite strömt. Dessutom var det som ett träbelagstaket där till höger och det är under vatten nu. Så är det när det är flod. Broöppning för att ta sig till inre hamnen här i Kokshaven. Eller ut. Här står det lite husbåtar.
Nu är vi på väg nerför mot Frankrike. Det är stora skepp. Det har varit ganska lugnt sen vi passerade ut i älven, den ankringsplatsen. Men nu börjar vi närma oss Bremer i farten, så där kan det bli lite tricky. Så här ser det ut genom vårt, vad ska man säga, vardagsfönster när vi seglar. En bra seglingsdag. Nu börjar klockan snart bli 6:30. Och denna fantastiska dag. Helt roligt. En dag man vill ha många, många, många. Det går inte fort här idag, men det är fint väder. Vi kan faktiskt ha seglen uppe. Nu kan man njuta en stunds tystnad och härlig dag. Så får vi se hur långt vi orkar. Här fyller man på dieseltanken under gång. Vi har gått om bränsle i tanken, men det är inga båtar i närheten som kan ge vågor, så det är bra att försöka. Det är en mycket smart uppfinning där med slangen. Vi har ju tankinsläppet utanför båten. Det börjar bli kväll. Klockan är 7:30 och vi har väl varit på väg då i snart 14 timmar. Det är så otroligt vackert. Vilket privilegium att få vara med om det här. Ungefär 3 timmar kvar till Dunkirk. Då har vi varit resande fort utan att vara i land i sån här dygn, tror jag. Det är snart torsdag kväll och vi åkte i tisdags morse. Det har gått verkligt fort faktiskt. Heja Frankrike! Nu är vi snart här. Otroligt vackert. Vi ska kanske hinna till Dunkirk innan solen går ner. Vi hoppas på det. Infarten mot Dunkirk. Oändlig massa strand. En happening här idag. Vi vet fortfarande inte vad det är, men de bygger på stranden i alla fall. Halv åtta på morgon. Vi har varit igång en stund. Nu är vi på väg söderut. En dagstur. Hoppas vi i alla fall att det blir. Bara
Jag tror att nästa station kommer att vara Boulogne-sur-Mer. Där, de fantastiska gröna kullarna där bakom masten, om ni ser den, finns en otroligt fin liten camping. Estral tror jag det är. Där har vi stått många gånger med husbil. Jag och Fritzson har gått våra morgonpromenader där bland rapsfälten. Och bästa Fritzson, han har också fått sett lite rapsfälten när vi har gått där. Ja, här är det verkligen magiskt. Just nu är det kapten Silja för att mannen är nere och gör vatten. Och då sitter man så här, håller koll. När vi går in i, tror jag, gamla stan, i Boulogne-sur-Mer. Lite lugnare, lite tystare än utanför. Promenade de Charles Dickens är detta. Nu är vi på väg ut ur hamnen i Boulogne-sur-Mer. Vindarna verkar vara helt rätt för att det håller oss åka i alla fall. Nästa stopp är Cherbourg. Det är ungefär 80 minuter. Så hoppas vi att vi inte blir väldigt många stora båtar på hamnen. Nu är solen på väg att gå ner igen. Otroligt vacker solnedgång. Ja, vart är vi? Någonstans mellan Boulogne-sur-Mer och Cherbourg är vi. Vi kanske har halva sträckan kvar till Cherbourg. Lite mer har vi. Fastbunden med våran båt, så nu hoppas vi allt går bra i minst 6 timmar innan vi är framme. Och Marina, det är en och annan båt här. Och vi ligger längst bort. Cherbourg är en äkta fransk stad, känns det som. Vi var och shoppa. På jättekarfor. Ja, där köpte vi en liten shoppingvagn.
Ja. Så franskt. Små, små affärer med slaktare, boulangeri och så naturligtvis lite barer. Här kan alla gå på röda mattan, så då gör vi det. Söndag, lite rekreation. Vi har hittat Park du Lias, tror jag. Du vet det. Där sitter en kishimish. Jag måste störa den här lilla hynan. Han försöker gömma sig lite. Helt plötsligt så kom det jättevågor. Jag är helt övertygad om att det inte syns hur jag är med på film, för det gör det nästan aldrig. Ja, de här vågorna hade vi inte önskat, men nu är det så det är ett tag. Ja, nu har det blivit morgon igen. Det är faktiskt ganska jobbigt dygn. Det har lugnat ner sig. Och det är en fantastisk morgon. Vi är på väg att runda Kap Finisterre, tror jag den heter. Motströms förstås. Fastnade då nät i propellern under natten, men Micke verkar ha fått loss det. Ja, och så är det ganska långa dyningar. Det verkar bli en fin dag. Vi åker en smal liten kanal. Det är på båda sidor. Otroligt vackert. Camarés-sur-mer. Så här fint skärmar de av för fotgängare här i Camarés. Här är det fler som står vid kölen i och vänta på högvatten. Ja. Ja, jag gillar verkligen den här landsändan. Så är det. Hej då, Camarés. Än så länge, törs man säga. En fin seglingsdag. Nästan på en gång vi körde ut ur hamn faktiskt. Mot La Rochelle. Nu är det Lady Anna som kör själv, typ. Kaptenen tar en paus.
Då är vi i La Rochelles hamn. Vi kom hit klockan 8 nu i morse. Och inte hade vi en aning om att det är någon jättestor seglingshappning här som varit inställd i fjol. Så egentligen så tar de inte emot gästbåtar. Men vi har fått en plats, vi får stå en natt. Och imorgon får jag fråga om vi får stå en natt till. Jag hoppas det, vi är ganska trötta. Ja, nu går vi efter runt hamnen kan man säga. Och här finns det lite restauranger och finns det lite mer restauranger. Och det finns också något diskotek tror jag. Fast det står restaurang. Vi håller på att titta på båten. Ja, jag vet inte om man tänker byta. Ska gå och se om boulangeriet är öppet helt enkelt. Långt ute där kan man ana upp och gör. Och havet är ganska trivsamt. Nu har vi gått genom en park. Passa på att motionera när man är i land. Då kommer vi till de här lite annorlunda franska husen. Som vanligt. Här putsas och grejas inför mässan imorgon. Jag vet inte om vi ser de här fjärna dinarna, men åker lite upp. Det är svårt att filma här omkring. Så ser den ut. Europas största sanddyn, Dune du Pilat. Det här är Nu ska vi försöka hitta centrum. Otroligt fantastiskt fina hus här. Och alltid, alltid så himla grönt. Där kom någon och jag också. Det är så fint här. I denna regionen av världen. Utvilad turist. Den här vägen är alltså bara för fotgängare och cyklister. Hur stort som helst. Hallå Sverige. Det ligger lite efter. Nu är vi på väg och ska se om vi hittar någon e-reader till mig. Och då hittar vi den här fantastiskt trevliga gångvägen. Ja, där borta i Frankrike. Nej. Hade vi inte fått plats här så hade vi ju bara tagit den här lilla kanalen. Åkt dit och vi stod där borta. Ondoriba strand. Ja, här kan man ju stå ut. Ja, nu lämnar vi Hondoribia
det var en mycket trevlig bekantskap. Det kan vi rekommendera. Spendera några dagar. Atlanten är blå.